berättade då mer om hur det faktiskt ser ut på strax under 50 döda per dag. Och det är ju också betydligt lägre än vad det har varit tidigare. Så att dödssiffran går ner, det är ju ändå klart. Även om det är väldigt, väldigt många fortfarande. Och vi kan lyssna på vad statsepidemiologen Anders Tegnell sa bara för en stund sedan, alltså under den här presskonferensen, om de låga siffrorna. När det gäller avlidna så är det ju som ni vet måndag, vi hade 0 fall igår och bara 8 fall idag. Det här rullande medelvärdet som vi brukar prata om ligger på strax under 50 nu. Men vi kommer ju med stor sannolikhet att se fler fall imorgon. Vi får se vad det landar på. Men det är ändå positivt att vi har så pass låga värden några dagar nu. Positivt att vi har så låga värden under några dagar, sa Anders Tegnell, statsepidemiologen. Men vi lär se högre siffror imorgon. Petra, när han säger att vi lär se högre siffror imorgon, vad pekar det emot då om man ska följa den utvecklingen som har pågått nu under de närmsta veckorna? Ja, det tycker jag är svårt att svara på, men det vi har sett efter varje helg är ju att dödsfallen... Total evidence already so far this lunchtime is that about 50%, only half of parents felt comfortable enough sending their children back in. So... på helgerna. Det som är intressant att titta på tycker jag, det är ju det här pratet om hur det ser ut med antalet nya fall. För där kom det upp flera gånger här att man ser den här successiva minskningen som vi har sett nu under en tid med antalet fall. Den har stannat av något, att man mera hamnat på en platå förra veckan. Och det här är ju något som Folkhälsomyndigheten nu analyserar, om det verkligen är det så att det är fler smittade. Anders Tegnells förklaring, eller han tror att det kanske snarare handlar om att vi nu testar många fler, och att när man testar många fler då hittar man också många fler smittade, och att vi då hittar fler fall där folk är lättare sjuka så att säga, och som folk som inte provtogs i början av epidemin. Anders Tegnell sa också att vi är förbi pucken, kurvan är på väg neråt. Hur utvecklar det? Och vi talar ofta om den kurvan. Ja, precis. Där sa han ju att det här ser ju väldigt olika ut i olika delar av landet, och att i de regioner som var hårt drabbade i början, där är det sannolikt så att det är många som är immuna, och då stannar ju smittspridningen av. Då är det svårare för viruset att spridas, samtidigt som det är varmare ute, vi är mer ute, vilket är positivt för att hejda smittspridningen, och att viruset också har svårare att överleva när det blir varmt och sol. Så att de förklaringarna lyfte Anders Tegnell fram. Men sen ska man vara medveten om saken, att man ser nästan alltid en andra våg, och frågan är det varmt. Och då kan det också slå väldigt olika i landet beroende på hur det har sett ut i första vågen så att säga. Till sist, Petra Haut, lite kort, är det något annat som du vill lyfta från den presskonferensen vi kunde höra idag? Nej, det är väl intressant att det kommer testerna som Folkhälsomyndigheten själva gör. Det ska presenteras senare under veckan, att man nu håller på att analysera dem. Där man har ju samlat in blodprover från landet och beräkna hur stor del av befolkningen som har utvecklat antikroppar mot coronaviruset. Det säger Peter Haupt, tack så länge. It's just the next point, but the lockdown has cost them, it's reported. Det sker väntas också i veckan vad gäller sommaren, resor och så vidare. Det kunde Anders Tegnell också berätta under dagen idag. Folkhälsomyndighetens dagliga presskonferens hör ni som vanligt här i Sveriges Radio P1 och i appen Sveriges Radio Play. Vid den här tiden tekniker för den här sändningen, Maria Stillberg, Karin Holsten har producerat. Vi är tillbaka igen imorgon igen, 17.00. Hälsa heter Marcus Nilsson. Tack för idag, säger vi nu. P1, Sveriges Radio. Är det lätt att säga nej? Nej, det är det inte. Efter detta. Vilka sommarvärdar kommer att beröra dig i år? Vilka kommer att få dig att skratta och att tänka till? Och vilka berättelser kommer att bära med dig? Lyssna och titta när årets värdar i Sommar i P1 presenteras.
den 11 juni klockan 13 i P1, i appen Sveriges Radio Play och på sverigesradio.se/sommar. Det här är Språket i P1. Och ett avsnitt om hur vi uttrycker ja, nej. Eller kanske mest.